Ja, så hur programmerar man den här då? Ja, först och främst när man trycker ner den här så att det blinkar till lite där. Mm. Jag trycker ner den där så blinkar det till. Ja, nu är det rätt. Men när du trycker ner den bara så är den i panelläge. Mm. Nu är alla rattar som de står. Ja. Så den är precis som du lämnar den när du spelar med den sist. Och för att välja en röst, en av alla röster. Jag har röster över hela röstet Voices, Harmonix 1-24. 24 tangenter, liksom. Så... Programmable Waveforms. Nej, jag vet inte fan. Det finns olika. Trycker på Voice. Aha, det är så man kollar olika presets på den. Sen kan man modda om dem och hålla på. Ah, shit. Och sen samma sak med sequencer, men då har du de här sequencerna. 1-12. Mm. 1-12. Så. Och det här är play, start och det där är stopp. Mm. Trycker du två gånger på den här så blir det andra, repeat. Okej. Okay. Så trycker bara på play nu så. Går den en gång. Trycker två gånger. Jaha, och sen är det stopp. Ja, och den spelar ut hela. Nej, det är single bara när du trycker en gång. Trycker två gånger så blir det stopp. Ja, där är skillnaden. Det stannar den direkt alltså. Ja, snyggt. Ja, och sen att göra sekvenser. Det är svårt alltså. Är det som 3-on-3-an helt här oförståeligt? Det är jävligt enkelt när man kan det. Ja, jo, så är det alltid. Jag har lärt mig att göra grejerna, men jag är inte säker på att jag kan det. Om jag tar en sekvens som du kan ta bort där. 7. Kan det vara någonting? Jag kan dra någonting. Pröva igen. 7. Jag kan dra någonting. Ja, så man står en sekvens nu så trycker man stå, eller skapa en sekvens. Går man in i sekvens edit mode. Mm. Står och sen så. Och nej, står sekvens och 7. Då står den där inverterad. Ja. Och så man byter oktav så här. Så är den inverterad. Ja. Okej. Okay. Nu skapar den där sekvensen, så att för att gå ut i den här moden så kan det end edit. Så. Håller ni båda två då? Ja, just det. Nu ser jag att den där. Så. Och så var det 7, va? Kan vi spela den? Vad är det du gjorde? Skitbra, testa voicen. Kan du lägga den på, och jävlar, du kan alltså lägga den på vilken preset du vill. Right. Shit, vad smart. Det här är ju bara en sekvens av 12. Sen har han gjort en chain. Och det är samma som de här chains. Det är samma som sekvenser, men här kan man även programmera in program change. Och det enda man programmerar in, det är olika sekvenser. Så att den sekvensen, sen den sekvensen och så den sekvensen. Och så kan jag göra en låt. Och så byta ett program. Och så, ja, det innehåller bara, Chains innehåller bara sekvenser och sekvensnummer och program change. Jag kan ta den. Och det var på 24. Så man trycker på 19 då? Nej, du måste välja den där. Det finns ingenting i dem där och det händer konstiga saker när man trycker på de andra 15 så där. Spela. Ja. Se. Det är något skumt med den, va? Jag tycker inte stopp. I alla fall 7 var bra. Det hade du gjort. Man kan göra sån här också. 7. Thank you.
Då lade jag till. Jag glömde att ta bort ditt. Hur tar man bort det? Ja, då gör man så här. Clear sequence. Ja, men det funkar där. Man måste nog gå in i sequence editing. Först 7. Så, då är man in i sequence editing. Sen tar man bort sequensen. Man kan även backa, tror jag. Delete. Så, nu har du egentligen dödat hela. Ja, tog bort allting. Och sen för att lägga till igen sen, då sparsdelar du nu. Och sen de två. Edit. Och sen kör vi den sekvensen. Sjuban. Fint, det här är helt sjukt alltså. Som ny. Yeah. Nu finns det två patchar. Hur laddar du in patchar nu egentligen? Det förstår jag. Man kan ladda in fabriksljuden också. Det vore jävligt grymt alltså. Men jag fattar inte hur du laddar in det. Åker de in? Vi ser vad vi har här. Andra ljud. Det här kallas för fabrikspatchen. Men nu har du inte, tror jag. Jo, du har. De laddar inte över fabriksljuden alltså. Intressant. Den här fabrikspatchen innehåller inte de här sekvenserna. Som den andra patchen är en unknown patch. Från någon användare som har fyllt den här i sekvenser och grejer. Och har kanske editerat många av ljuden. Mm. Så att han tycker det ballar. Jag vet inte, var några ljud där som kom fram som inte var sådär jätte... Det är mer. Hur, men är de andra, då får du välja preset-ljuden kvar? Eller preset-ljuden är annorlunda. Det här är factory. Okej. Okay. Om du går tillbaka till den andra då? Ja, då har du, när den här laddas in från början när du har stängt av den. Ja. Den håller sekvensdata också i. Jag vet inte, vi kan pröva. Hur laddar du in det i den? Det förstår inte jag. Från datan in i den. Ja. Den håller sekvenserna tydligen. Ja. Någon avancerad sekvens. Jag trodde den laddade över sekvenserna nämligen. Är det genom min? Det här är, nu är det alltså Oscar Patch och custom-sekvensen inladdade. Och vill du ha den här unknown-ens ljud så kan jag ladda in då. Ja. Men det är alltså en MIDI-fil. Okej. Okay. Du kopplar en MIDI-sladd till datorn. Du har MIDI-utgång. Ja, är det MIDI du... Ja, det har jag. Men är det MIDI du laddar in det med? Ja, okay. MIDI. Sen finns det SysX också. Ja, just det. MIDI-kablar är ju egentligen datakablar. Är det ja. Inte? Och det finns SysX när du tömmer ut den på ljud till datorn. Så släpper den från sig SysX-banker. Så jag kan ladda in SysX-banker också. Ja, ladda in så mycket du kan. Nej, jag kan inte ladda in med en grej. Jaha, varför? Nej, för att den har inte plats för mer än en sak. Jag har bara de här tangenterna. Fast det roliga är också. Du får ju med. Jag skickar på e-mail till exempel. Ja, men det kan du göra. Ja. Men vad heter det? Ja, fast det roliga är ju att sitta och skruva egna ljud sen liksom. Ja, visst. Det kommer bli helt sjukt spårat alltså. Vi kanske ska ta hans ljud som har gjort sekvensen. Ja, ta den där unknown patch. Den lät lite fetare alltså. Ja.
Så här går det till bara. Ja, ska se hur vi gör. Windows Media på icke-repeat bara. Nu spelar den här filen. Okej. Så går det. Så, och då har den laddat in den. Ja. Shit, vad sjukt alltså. Nu tar den här med. Och den satt du in i vilken arm? In. In, okej. Okay. Har du testat medium förresten? Fast när man har satt den där nere, du kan ju sätta en tape här uppe. Ja, ah, jo. Ja, men det är lugnt. Lite lättare. Ja, där är din. Jo, vad har jag gjort nu då? Förutom ja. Att ha plockat ner keyboardet i alla sina delar. Mm. Och rengjort den här. Och alla de här spunna strängarna. Så har jag fogat ihop de här två kretskorten som var skilda med förtänta stift. Mm-hmm. Och en hylsa. Förtänta stift, det är inte så bra. Eller, och jag såg även i uppförstorat att förtänningen släpper. Okej. Okay. Så den skickar ifrån sig en massa ledande små delar. Ja, det var därför den var så jävla helt störd. Den visste inte vad den gjorde typ. Nej, eller? Men det var glapp i den kontakten. Ah, okay. Det har jag gjort med min också. Så jag satt ihop dem. Kretskorten helt. När man tar ut kretskorten så sitter de ihop. Okej. Okay. Och sen har jag rensat alla puttar, alla knappar. Förut var det svårt att byta ihop av till exempel. Alla knappar är fixade med så. De är lite, vad heter det ska man säga? De är lite... Se om kan jag höra det. De är lite skrapiga. Det löser man väl genom att bara snurra på dem? Det räcker inte med sprit i det fallet. Det är för att den är gammal. Men det är inte mycket att bråka om det där. Ja, det går inte längre än det jag sa. De är inga perfekta rattar, men det är som det. Grejen är att man ska röra dem sakta, då kan man göra det tyst. Alltså ljudlöst. Mm. Ja, men det fort så kommer det skrap. Alltså det är en gammal synt så. Ja, det är lite sådär halv. Jag vet inte, det kan försvinna. Lösningen på en gammal Marshall-stärkare, det är liksom att spraya så här och sen så vänta så kommer det tillbaka och sen så sitter man och 50 gånger liksom. Då är det helt borta. Ja. Så puttar det som levande varelse. De har olika egenskaper. Sen är det bra att veta om det här. Den här Osh 1. Mm, Osh 2. Ja. Osh 2, Osh 1 läge. Vad är det? Det betyder bara att det är den ratten som funkar. Så du får samma ljud på båda. Ja. Ah. Och årslåter 1 kan man stänga av. Det var det tyst på båda. Tills man testar den här. Och vill man ha olika ljud på dem så är det bara att köra på båda då. Hittat den här pulsvidmodulatorn. Vad är det som gör att den går i den där takten? Det är inte rate.
fast. Att den blinkar så? Nej, att den sveper. Så att den sveper taket så. Ja, men du, om du lyssnar noga på ljudet så hör du det. Ja, just det. Men man satt den på perfekt svep. Men många syntar kan du ställa hastigheten så. Liksom. Det borde man ju kunna göra här då. Nej, det går inte. Nej, man kan bara ändra omfånget. Så jag letar efter den där LFO-generatorn, men det finns inte. Shit, det var roligt. Ja, whatever. Ja, lite får man ge skit. Vadå, men telefon funkar, eller hur? Oh ja. Ja. Telefon är typ det viktigaste av allt, alltså. Ja, top patch voice. Efter, de spelar bara musik där det går så här, typ så här, och de håller in den där, så bara så här, musik som går så. Så bobbel. Åh, jävlar. Varför byter den inte nu för? Vad byter den? Här. Alla ljud ligger på kö. Och sen tar man den här sjuan. Nej. Sju. Jag vet inte. Ah! Ah, vad var det du glömde? Jag vet inte. Det är en voice-inställning som jag känner. Vad fan? Jag spelade in någonting. Just det. Jag laddade in sjuan igen. Jag laddade över sina egna röster. Ah. Nu är ni i den. Hur kan man resetta synten helt och hållet? Nej, det kan man inte. Det får man göra en i taget så klassik. Hålla in de två och så de. Ja. Jag är Michael Jackson. Han är död. Och sen end edit. Ja. Nu kommer den. Fan, man måste skaffa någon grej till Rate, alltså, så att man ser hur den står. Daytime.
förstår nu, shit. Fan, en sån gate time funktion. Det skulle jag vilja ha i program jag sitter i. Finns inte. Sen när man trycker ner den här och vrider på volym. Står och volym samtidigt. Ja, när man trycker ner den här så är volymen i normalläge. Men nu är det drive till filtret som stod ganska... Jag tror jag ställde den på det där klockan 2. Där någonstans. Då får man ett annat filterljud. Om du överdriver filtret lite grann med distat ljud. I filtret? Ja, om du drar ner filterdriven då får du mer rent ljud. Så den kan dra... Ibland är diss snyggt på det sättet. Ja visst, ibland är det snyggt med rent ljud. Så det... Den har två funktioner på det sättet. Filter drive. Shit, cool. Ja, de tänkte, alltså det här är det jag saknar i dagens syntar. Eller många syntar som gjordes typ såhär, vet. Som Roland började göra, vet. Till såhär skolor och grejer. Där det inte fanns de här sakerna längre. Det var bara en preset. Gitarr eller piano. Det här var för sin tid, så det finns inte ens idag. Det finns ingen som har sånt här längre på syntarna. De orkar inte lägga in det. De som håller på med arpeggiatorer. Ja. Det finns en Oberheim som har det. Jag försökte få de som gjorde... vad heter den här synten? Svenska synten. Nord, Lidia. Från Klavia. Försökte få dem att fatta det här. Hur den här fungerar. Där. Vad har du dit till dem och försökte säga vad de ska göra? Ja, och Per Linné som hade ansvaret för utvecklingen av filter eller det här filterdelen. Dator DSP-delen, liksom. Han fattar precis. Men tror du de gjorde det? Nej, de gjorde det så här istället, så att när man fattar du? Ja. Ungefär så här. Jag tror vi borde göra det. Det går inte att göra på den här synten ens. Jo. Du vet när man bara... Det är en liten delay. Man kan nästan göra det. Men de har kvar, alltså hold på den här då i så fall, så här då. Nej, det finns ingen hold där heller. Fan. Ja, så här. Så här låter en nordlid alltså. Låter det som jag spelar själv? Nej, låter som jag håller på med en arpeggiator. Ja, jo. Ja, det går ju att göra en balla grejer också. Ja, det här kan man göra mycket mer. Fast det andra sättet, det är coolt att den här har båda. Ja, det är det, ja, som är balla. Det är mult och så är det vanlig arp. Och sen husad klockan 2 och 9, tror jag det. 9 och klockan 2. Nej, klockan 4. Nu hör man, när man tar den här keynoten, alltså den går i D-moll nu. Ja. Mm. Så känns det musikaliskt. Inget du liksom. Ja, det är sant. Det känns som att en jävla fjärilsvingar... Men när det visar det har man att det syns som gjort det liksom. Ja, just det. Jag menar, det här kan spela i ett funkband som spelar skithäftigt. Ja, du vet. Ja, men det låter som att de är jättegrymma. Långsamt, och så kommer jag in här. Ja.